Tja, Thomas. Ta en krav. Ja, ta en krav, verkligen. Dels är det stå framför kameran, dels är det att man ska ha något vettigt att säga. Sen ska man... You're camera shy. I know. But this is gonna be awesome because people just gotta know a lot more about you. You're a great photographer, so... Då tar jag på svenska. Vi hade tänkt att gå ner lite i Stockholms tunnelbanesystem där jag brukar hänga en hel del och köra med Stockholms Streetwalker, det kontot. Så är det väldigt mycket ner under jorden, om det är så här ljus som det är här ute nu. Så att då blir det väldigt mycket ner under jorden. Och Stockholms tunnelbanesystem är ypperligt liksom för att få en riktigt... bra känsla på det jag håller på med. So, what kind of camera do you have there? Den här är det jag använder mest för Stockholm Streetwalker. Det är en Fujifilm X-PRO2 och den linsen jag använder till 99% är en 35 mm 1.4 och det är en kroppssensor i den här, så det är ingen fullformat eller medium. I actually started with Canon and then I jump over to Nikon and since 2016, I only shooting with Fuji right now. Okay, you're just changing language. Ah, sorry. Hear no sound from that camera. Den är helt tyst. Man kan ställa in den också. I need to find out on my Sony because totally silent. Runt här centralstationen är absolut ett favorittillhåll för mig. Så nu börjar vi komma fram här till den, min favoritplats för att skjuta silhuetter i Stockholm. Nej. Nice. En av mina favoritfotografer heter Jonas Rask. Mm. Ja, skulle rekommendera en som jag verkligen gillar, så gå in och kolla på hans Instagram-konto. Mycket av det som jag liksom eftersträvar har jag liksom fått idéer från där. Här kan man då behöva stå i kanske en halvtimme för att få den där exemplariska bilden innan man är nöjd och går hem. Personer provar för att gärna ha hörlurar, väskor, långt hår som liksom gör att silhuetterna ser lite annorlunda ut än bara vanliga människor. When you do the editing, do you put a lot of hours on it or is it just a more quicker... It depends. Mm. Det är helt olika. Det är, ofta så går det väldigt, väldigt snabbt. Som 2-3 minuter. Jag har mina presets, jag har mina tillvägagångssätt. Oftast de bästa verken, det ser man direkt från kameran. Har man inte en bra bild, då kan man inte göra en bra slutbild heller. Så att, jätteviktigt. Bra bild från början är A och O. Ja, det blir så mycket enklare. Ja, så mycket enklare. Ja. Här är en sån bild till exempel som man kan... Wow. Rent kompositionsmässigt så kanske... Ja, jag vet inte, men ja. Man ska känna att liksom saker och ting träffar en. Men 2016 började på allvar när jag fick min Fuji faktiskt, den som är X-PRO2 som jag började med det här programmet med och fotograferade med. Den gjorde att den tände mig på nytt. Mm. Verkligen. Någonting som jag eftersöker också är
att inte ha för mycket folk i mina bilder. Isolera en, max två personer får vara med i bilderna. Det blir annars väldigt stökigt tycker jag liksom. Just för det Stockholm Street. Och samma sak för Streets.of.you-kontot också. Have you ever got confronted, like people get angry or stuff like that? En enda gång har hänt. What happened? Men jag tog på ett par som satt och åt mat, så att det var lite respektlöst av mig, så att jag får ta på mig det. Det blev ingen bra bild heller. Jag har faktiskt raderat den och ja. Han frågade om jag tog en bild på dem och jag sa nej i det fallet och bara gick vidare. Men det där satt i så djupt så att jag raderade bilden och ja, det blev lite andra dispyter, men ja, behöver jag inte ta upp här. Vi ska se om jag kan ta upp en bild som jag tagit här då. Vi ska se om jag... Här. All right. Det är från den här platsen i Stockholm. Den miljön här öppnades upp här nere. Ja. Det var det första man gjorde. Man gick runt här med kameran. Ja, det är så många ställen här nere som man kan...